Oj, det blir självmål och det blir självmål. Vilket mål. Christian Folin gör självmål. Inte sant. Christian Folin skjuter pucken i eget mål. Vad är det för sjuk match vi bevittnar? Skellefteå gör 6-4. För Kristoffer Persson som skjuter på täckande Oskar Engsund. Persson fastnar sedan och pucken av Abbott. Och det där blir ju faktiskt mål. Det är självmål av Chris Abbott. För Rögle. Erik Jelina som skickar pucken på skridskon på egen målvakt Kristoffer Rifalk. Oj, så dråpligt. Och ett till Färjestad, men det var alltså Malmö som gjorde målet och det var, ja, det var ett synnerligen märkligt mål. Titta här, Johan Thornberg. Han gör självmål. Han vänder upp, lurar Hadelöf och Färjestad leder med 1-0. Rickard Wallin får målet, men han hade, var ingen Färjestadspelare som hade haft pucken på en halv minut. Thornberg, den klipppassningen. Den kan faktiskt gå i mål där. Det kan bli självmål det här. Och det blir självmål för HV! Leksand gör 2-1 under en avvaktande utvisning. En riktig skitpassning. Titta här, den är ju en halv meter för hög egentligen för en back och tar, och sen är det touch då, och sen rinner den i eget mål. Ja. Så att det är ju ett rugget flyt och rugget oflyt såklart för HV71 som ändå får spela powerplay här nu. Ja, det där sällan man ser och det svider såklart. Filip, ja. Sandberg vill ju bara lägga ett bra macka. Och Strheim och Pelavainen som får ner den där pucken. Blomgren är där och försöker stötta undan den, men får inte undan den, och istället är powerplay-läget. Såg ut som där att Blomgren skulle kunna få ut den. Men lyckas inte med det, och då lägger... Ja, det är ett självmål ifrån Ragnarsson. Det är ett självmål ifrån Ragnarsson. Som överlistar Andrén och Mora med 2-1-ledning. Smått otroligt mål. Du ser den precis, och sen så slår han in. Tack, utan det blir lite halvfart framåt. Modix däremot går till attack. Driver med sig den där pucken på ett läckert sätt, och så går han omkull i nästa sekund. Och sen är pucken i mål. Det är väl ett självmål det där. Framför, tror jag. Där ser det bättre här. Där. Ja, det är Rahimi som touchar pucken och så via tar sig in, och han ligger där bakom mål och kan väl knappt tro sina ögon. Nej. Att den pucken faktiskt ligger i mål. Titta här, jag har gjort mål. Och vad? Va? Hur går pucken in? Det är Folin! Folin! Vad i hela världen? Nej men den, oj jisses, nu ser jag. Ni kanske har sett på era 74-tummare. Spelar smart för Brandon Shinnimin som håller i, och så lägger han in en snett bakåt. Pucken i mål! Ett råpryst självmål! Ett missförstånd totalt mellan Fredrik Styrman och Johan Gustafsson. Växjö leder är plötsligt 3-2. Rosé. Roséns passning till Shinnimin är ju briljant. Sedan Shinnimin som rundar Gustafsson här. Och lägger in den framför kassen. Och här är Styrman. Och skjuter den på det högra benskyddet hos Johan Gustafsson. Till Karlsson och så vidare ut till höger. Och pucken utanför, och sen studsar den ända hem i egen målbur. Den går i egen målbur. Sen gott om tid på sig att ställa upp. Nordqvist tacklas, och det är faktiskt en AIK-utvisning till. Nu är det 6-3, därför att Starkbaum har lämnat målet. Och gör man självmål här i Brynäs? Gör man självmål? Ja, det gör man! Och det är Greg Scott som gör självmålet. Ja, titta, titta, det är Mustonen som föser pucken med handen i fel riktning och rakar in en eget mål. För Växjö som har Noah Wells och Tommy Kallio på blå linjen. Oj! Titta! Titta! Har ni sett? Har ni sett? Det är ett självmål när Växjö tar ledningen i Smålands derbyt. Thank you.
i pucken, ska damma iväg den, blir lite upphakad i skottögonblicket och råkar han ju sätta den i egen kasse. Ja, det här är ju ett klassiskt självmål som kommer hamna på alla möjliga YouTube-klipp. Titta här, Mats Trygg. Och då kan inte ens Vessla stå emot. Hade vi knappast räknat med att Trygg skulle gå på avslut där. Vad som är extra ironiskt är att Mats Trygg den här säsongen inte har gjort ett mål. Han har inte haft en målpassning. Nu gör han sitt första mål, men i fel kasse. Eller då Claesson som visar upp spelet. Ja, uppspelat. Och i spel 5 och 4 alltså. Och Jonte Berg och tittar på den här situationen. Den knackas in via skridskor på Jesper Mattsson. Ja, från de lägena till 2-2 och så kommer då ett slarv av Linne Claesson på offensiv blå. Och sen, ja, karambol. Biljard, ja, kallar vi vad det vill. Men mål blir det i alla fall och han gör det utan klubba. Lidstrand till Drugge. Oj, eget mål! Har ni sett? Vad är det som händer? 5-3 för Västerås. Ett självmål av Oskar Drugge. Oj, oj, oj. Då kan Lukas Karlsson komma här, Liljevalls vid en central, Liljevalls spelar mot Blomstrand och så är det Lukas Karlsson med ett jätteläge. Och Lundin har inte pucken utan den studsar in i mål. Lundin har pucken i utrustningen. Vart den tar vägen har ingen någon aning, men pucken är i mål. Måste vi se en gång till. Kolla här, pucken ligger där i benväcket. Och så åker Lundin själv in med pucken.